Jag är tillbaka. Sveriges mest behagligaste röst. Som ni hatar att älska. Vi har skapat många minnen tillsammans. Och nu är det dags att skapa nya. Genom att... Det här är ett meddelande till nationen. I år så ska vi inte reagera på de nykläckta deltagarna. Utan i år så ska vi reagera på... Och varmt välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Och varmt välkommen hit, Emma. Tack, jättekul att vara här. Ja, hur mår du? Jag mår bra. Känns det bra att vara här? Ja, känns jättekul faktiskt, jag är skittaggad. Fan vad nice. Jag är svintaggad på att ha dig här också. Skål. Ja, skål. Skål och skål och skål. Jag kände så här, jag ringde upp Emma, jag ringde dig förra veckan. Ja. För jag läste att det var lite drama på internet. Lite. Ja. Alltså man bara, jag har hört om er gruppchat. Ja, det verkar vara helt sinnessjuk. Ja, ja. Jag är ju inte så här, jag är inte deltagare i år. Jag är inte så här jätteinsatt i allting. Men jag har ju sagt till er också, till er tittare, att jag vill ha deltagare såklart. Mm. De som vill komma. Ja, gud. Och alla är ju välkomna. Så att idag är Emma bjuden här och det är Emma vi ska prata om. Jag vill bara förtydliga det. Det kommer ta upp lite frågor angående Dennis och Nina-dramat. För det är det jag har förstått som alla undrar över just nu. Så jag har även bett er ställa lite frågor till min Instagram som ni ska svara på nu innan vi börjar reagera. Så till er som vill liksom hoppa in i reaktionen direkt, ni kan spola fram lite, så blir det mindre snack då liksom. Men det har ju varit kaos. Det har varit kaos på sociala medier mellan, ja, med hela Nina och Dennis. Ja. Jag vill också bara förtydliga innan vi börjar att Nina är ju inte här idag, så hon kan inte försvara sig. Men som sagt, Nina, om du tittar på det här, du är jättevälkommen att komma hit och berätta din sida av storyn också. Men Nina har också avföljt mig, så att jag tror inte att hon är jättesugen på att komma hit om jag ska vara ärlig. Nej, så att inte. Emma är här idag i alla fall och ska få berätta sin sida. För jag tycker ju, utav det jag har sett i alla fall, att du har fått väldigt mycket obefogad skit. Ja. För att det finns väldigt mycket som är lite så här, saker som inte vi tittar, vet du, kanske. Exakt. Så att jag tänker så här, vi sätter igång direkt med frågorna. Det är liksom ingen idé att dra ut på det här längre. Nu jävlar, ska vi gå in i det här dramat, hörni. Jajamän. Och reda ut det här en gång för alla. För jag känner lite så här, sen får vi fan med lämna det här. Även om ni gillar att älta saker, så tror jag att Emma vill gå vidare. Ja, jag känner faktiskt att jag är klar liksom. Okej, Emma, första frågan lyder så här. Hur mådde du egentligen inne i huset? Hittills har det varit väldigt mycket drama kring dig. Alltså i början så var jag ju skittaggad på att komma in liksom. Men jag fick ju inte ett jättebra bemötande, vilket kändes skittråkigt. Och jag kom ju lite in för typ Dennis skull. Alltså så. Exakt. Och jag fick ju inte alls den responsen av honom. Och sen så, det är ju väldigt mycket kring mig, hela det här med Arvid och Bella. Och sen det här med Nina och allt det här. Och ska jag vara helt ärlig så mådde jag, alltså jag har nog aldrig mått så dåligt i hela mitt liv alltså. Jag kände mig så typ, vet, svag. Alltså jag är såhär stark och du vet såhär, jag brukar ändå kunna hålla humöret uppe. Och alltså aldrig typ lägga mig, men jag kände såhär, alltså jag tappade allt där inne och jag pratade jättemycket med produktionen om det. Jag fick typ gå och käka lunch med dem och sitta med dem, för att jag kände så här, jag måste ut i huset för att jag kan inte vara här. Och jag försökte och försökte och jag ville åka hem och de sa så här, men kämpa, försök och det kommer bli bättre liksom. Men jag kände så här, bara det finns ingenting här inne som kommer kunna få mig att må bra. Nej. För att det är redan förstört liksom. Så att jag mådde faktiskt skitdåligt. Alltså grejen är, det där är så jävla svårt att förklara för tittarna. Men typ, nu har du gjort både X och Paradise, som jag också har gjort. Och X är sån jävla speciell atmosfär. Att vara inlåst i. Alltså till och med jag som också är en av de här tjejerna som alltid så här skinn på näsan, står upp på mig själv. Jag många gånger där inne också varit så här, gud, jag hatar det här, den här viben. Jag hade typ ingen där riktigt. Så det blev så också, och allting låg ju på mig hela tiden. Jag fick skit hela tiden. Det var aldrig någon som typ stod upp för mig eller det vill säga sa ifrån för mig, men man kunde säga ifrån på alla andra. Så att jag kände så här, alltså man kan inte ta så mycket själv. Även om man är stark, så så här, bara för att inte jag sitter och gråter, så betyder inte jag, alltså det betyder inte att jag inte blir ledsen eller tar åt mig. Det är klart att det är tungt ändå, även om jag kanske ser väldigt stark ut liksom och inte sitter och gråter. Jag gör det några gånger, men det är ju på förresten, även om det kanske inte syns så mycket utåt. Ja, men precis, och sen också så här, jag som ändå typ, jag har ju följt dig ett tag, eller jag har ju vetat vem Emma har varit sen du var tillsammans med Smiley, liksom, som Smiley när du vann till mig. Men jag minns ju när du träffade Dennis, alltså för jag följde ju dig. Ja, gud ja. Och utan vad det jag såg så här, utan att ens känna dig bra, så förstod jag ändå som att du tyckte om han väldigt mycket. Ja, men det gjorde jag verkligen. Så att, och det måste man ju också ha i åtanke liksom, att bara den grejen är så här. För det var ju det kanske ett riktigt ex. Eller ja, alltså liksom, jag var ju typ kär i Dennis. Även om ni inte hade varit ihop så var det ju ändå... alltså jag hade ju, man kan väl säga, jag kan inte säga kär kanske, men jag var väldigt, alltså såhär förälskad, du vet, man träffar någon och det bara är så här.
det pirrar i magen och man känner väldigt mycket. Sen kär är ju väldigt starkt ord, men jag hade ju väldigt, väldigt, väldigt mycket känslor för honom. Och jag visste också om att om jag åker dit så är det ens den enda personen som skulle kunna såra mig liksom. Och det var någonting jag absolut inte förväntade mig. Och vi pratade väldigt mycket om det. Och så blev det liksom verkligen så här, min värsta mardröm i att gå in att han ska vara så här. Jag hade tyckt att det där var skitjobbigt. Alltså, så att jag tycker ändå att du har varit... alla hade tyckt. Ja, men jag tycker ändå att du har varit väldigt stark i det så här. Så du ska absolut inte skämmas över att du mår väldigt dåligt, tycker jag. Vi går vidare, nästa fråga. Tråkigt att Nina pratar i tv och talar om att du har legat med hennes ex när hon gör exakt samma sak. Ja, där kan jag bara säga att jag tycker att hon är årets dubbelmoral. Du vill lämna det där. Vi lämnar det där. Dubbelmoral. Ja, nej men alltså jag kan faktiskt hålla med dig lite. Att jag har blivit så här. Nu ska vi ju titta lite hur vad som händer i nästa avsnitt. Jag har inte kommit så långt in i det. Men jag märker ju att hon är väldigt intresserad av Dennis. Och där tycker jag att jag hoppas att hon är intresserad för rätt anledning. Ja, men sen så tycker jag så här, bara för vad hände i början. Ja, men sen så blir jag så här, vadå, vad definierar ex? Bara för att du har varit tillsammans med någon 3 år. Så mycket känslor som du kanske hade för den personen kan jag lika gärna ha för Dennis. Exakt. Vad är skillnaden? Alltså vem säger att dina känslor starkare än mina för ditt ex liksom? Det blir ju lite fel då, kan jag också tycka. Vi går vidare till fråga nummer 3. Varför tror du att du har blivit påhoppad på detta sätt? Du är inte ensam om det du anklagas för. Alltså jag vet typ inte, helt ärligt. För att det har varit en fråga jag har ställt mig själv också. Såhär bara, har folk någonting emot mig eller vad är grejen? För att det känns som att såhär, man hoppar på med lite med glädje typ. Alltså förstår du vad jag menar? Att det blir såhär, för att jag tycker att det kanske inte är helt obefogat. För såhär, okej, ja det får väl tyckas i och så. Men att hoppa på mig så hårt när det finns såhär, alla har legat med någon sex. Folk i huset har legat med mina ex. Men jag har inte sagt det i tv bara. Det är lite liksom fel värld kanske att jag sa ju det nu när jag tittade på förra avsnittet också. Jag bara, det här är lite varför jag har lite svårt för den här världen ibland. För att jag själv är så annorlunda när det kommer till det i mitt privatliv. Att såhär sharing is caring. Men just när det kommer till de här husen och de här människorna, så är det väldigt mycket så. Okay, exakt som du säger, jag synkte såhär, alla har bara en av andra sex. Ja, det är ju lite så. Och det är också att den världen är så sammansatt så. Exakt. Lite så kan jag tycka att alltså jag förstår typ inte. Kanske lite för att du skiter i också. Ja, men sen är ju också lite obrydd som typ det här med mig och Adde typ. Att såhär, ja men vadå, jag kan väl också få vara tjej och ligga med en kille en gång och det ska vara något mer. Varför ska jag bli stämplad då men killen blir inte det? Jag tycker det är så jävla fel. Nej, jag tycker också det. Och jag tror att det är för att många tjejer kanske inte är så obrydda och chill typ. Men det blir allt blir alltid så jävla mycket större i de här husen. Det är det som jag säger. Jag slutar aldrig förvånas över en liten grej. Nej, kan bli alltså tredje världskriget där inne. Ja, det är faktiskt det. Vi går vidare. Vad fick ni ut utav att säga till folk att du och Arvid hade haft sex? Bella blev ju bara lidande. Alltså, jag fick absolut inte ut någonting av det. Bara negativt. Du fick bara skit. Men hela grejen är att så här, Arvid har lagt upp en YouTube-kanal där han förklarar. Jag har förklarat min del. På sin kanal, eller? Så hänvisar till Arvids kanal. Du får gå in och kolla på den videon helt enkelt. Och hela grejen var att han trodde att hans enda chans att få tillbaka Bella var att vara med i det här programmet. För han visste att hon skulle dit. Han hade inte legat med någon profil som han kunde ange. Och då letade han efter en profil. Och alltså, det är jag har uppfattat som en profil tydligen. Det låter liksom alltså, som en investigation. Han letade efter den perfekta profilen. Nej men alltså, då blev det så här att han bara, jag måste försäkra min plats i huset. Och då måste jag ha en profil på min lista. Jag ska in till varje pris. Ja, och då ställde jag upp liksom, som en vän. Fucking bro. Men du fick all skit istället. Hade jag fått göra om det så hade du absolut inte ställt upp idag. Så. Men jag tänker att så här, gjort är gjort och livet går vidare. Liksom. Ja, alltså jag är bra vän med Bella. Ja. Vi umgås inte, vi pratar emellanåt, vi pratar om programmet, så jag är väl med Arvid. Så att det, är så här, det är no hard feelings idag. Liksom. Alltså det är flera människor som jag har ju själv gjort sådär med ett ex också. Till exempel Diego när han var med. Alltså jag har inte ens rört ett finger på honom. Han letade efter en passande profil. Så att det där är så här, det är inte, jag skulle inte vilja säga att det är jättevanligt för er tittare så att inte besvikna och tror att hela programmet är fake. Men det är ganska vanligt att vissa, alltså ofta så kommer det ju till och med in folk. Man är såhär, men gud, vi har inte ens rört varandra. Nej, men jag kommer ihåg en liten fling typ liksom. Men det var någon säsong med Alex, när jag kommer ihåg det var så stelt. Det kom upp en tjej, han bara, alla bara, vems ex är det? Bara, vet inte, hon bara, jag är ditt ex. Han bara, men vi har ju inte. Men exakt, något. I alla fall avklarat det. Och vill ni se den här videon så Arvid, jag vet inte vad han heter på YouTube, men han heter bara Arvid Stenbecken. Arvid Stenbecken. Det är bara att söka. Så kommer det upp. Jajamän. Ja, vi fortsätter då. Yes. Stämmer det Hanna K sa på sin story angående Nina, du och Marcello? Som går i ett par fucking skor. Okej, det ska ni ha klart för er. Så här är det. Hela den här Nina-grejen, she's a big fucking liar. Bara så att ni vet. Så här låg det till. Emma kom till Valborg för att umgås med mig. Hanna fucking Klosterman. Inte Nina. Okej? Emma kommer till Stockholm för att fira Valborg med mig. Punkt. Vi sen linkar upp med Nina, för jag precis hade börjat lära känna Nina.
Alltså, vi åker hem och förar hos Nina i ungefär en timme. Okej? Okay? Sen åker vi alla till Mr. French och fortsätter att dricka alkohol. Nina dricker alkohol och är inte hemma den här dagen. Vilket hon säger. That's a big fucking lie. Nina är full den här dagen. Jag var där. Jag var på plats. Jag är det äkta vittnet. Hör ni vad jag säger? När jag ser Emma i den här situationen. Jag ser hur ledsen Emma är. Hon mår skit. Emma är absolut den jag har varit närmast av alla sen PH. Jag kommer backa henne till varje pris. Alltså, Emma är den snällaste, finaste människa. Fucking Emma. För det gör mig jävligt irriterad. Hon har inte gjort något fel. Tack och hej. Nej, men hur var det liksom? Vad hände? Nej, men angående det här handlade upp är ju, det stämmer ju. Alltså så här, Nina säger ju att hon var hemma nykter och att jag åkte hem till hennes ex och att jag och hon firade ihop med grejen, men att jag firade med Hanna och så var liksom Nina med för att de kände varandra. Så det var första gången jag träffade Nina liksom, jag kände inte henne. Nej. Och sen så gick vi alla ut och festade och sen så åkte jag till en annan fest och jag har legat med Marcello. Alltså det är så här, jag har aldrig nekat det. Men på sättet hon förklarade. Men du tycker inte att du har gjort något fel i och med att ni inte var vänner ju. Nej, och sen så här, hon brukar upp så att jag var hemma nykter, hon åkte hem till honom och det är så här, det låter väldigt mycket värre. Det låter väldigt illa liksom. Och jag känner inte Nina, jag träffade henne den kvällen liksom så här. Mm. Och sen kanske det är absolut. Hon kanske uppfattade det som det liksom. Ja, och det är väl inte så här att jag bara. Men alltså. Alltså ska man vara helt såhär, alltså 100% rimlig i den situationen så jag tycker inte att du har gjort något fel då. Nej. Jag tycker inte det, för att även om du träffar henne just den kvällen och hälsar, att det är såhär, ja, jag håller med. Men det är, alltså för där är jag alltid såhär, jag är ju också en väldigt såhär svartsjuk tjej. Och så jag försöker alltid försöka tänka, du vet såhär, hur jag själv hade reagerat. Ja, jag hade säkert stört mig, men jag hade fan inte haft någon rätt att göra det här pådraget. Inte på det sättet. Så jag tycker inte det är schysst heller att ljuga, alltså det blir ju lite utav att man ljuger. Ja, gud ja, inför hela svenska folket. Alltså, det är ju verkligen så här, I'm trying to bring a person down. Ja, exakt. Det är som att jag skulle kunna hitta på att jag och Marcus, som inte existerar i programmet, vi säger, nej men vi har haft två barn ihop och vi var gifta, men sen så valde han att vara otrogen. Alltså förstår du, det är så här, man kan inte säga det i svensk tv, det blir så här, nej. Sen så tycker jag också att det är så här, jag tycker att det är, jag vet inte, jag förstår inte varför man ens så här, jag vet jag kanske inte ska säga det här, men jag förstår inte längre med Marcello. Ja, jag vet. Varför är det här relevant? Alltså varför är det här så viktigt just nu? Och förstår inte varför det här är så viktigt idag. Nej, inte heller, det är mycket jag inte förstår. Och bara gå vidare. Som vi också ska göra nu. Vi går vidare till nästa fråga. Hur är din relation med Dennis idag, vill många veta? Nej men jag och Dennis har ju ingen relation alls då. Han är blockad mig på Instagram, så det är så här. Han har avföljt mig också, jag vet inte varför. Både Nina och Dennis har avföljt mig. Åh fan. Jag tror att jag vet faktiskt inte vad de har emot allt och alla. Nej, så vi har ingen relation så alls idag. DM mig jättegärna och ge mig en förklaring, jag vill veta. Alltså att avfölja någon efter tiden, det är ju som att få inte veta. Då vet man såhär, din lilla bort dig. Och jag blev såhär, vad har jag gjort? Ja. Alltså jag vill verkligen veta, alltså kontakta mig. Det är bara konstigt. Ja, jag vet, det är så skumt. Vi går vidare. Hur känns det att Nina blev tillsammans med din crush? Nej men alltså, idag är jag ju såhär, ja men all lycka till er liksom. Om ni mår bra och lyckliga så undrar jag er det liksom. Men där inne så är det klart att det var jättejobbigt. Alltså såklart. Jag hade ju känslor för honom, så det är klart att det var jobbigt att se med någon annan. Vilket man också ser i programmet. Men, ja, men exakt. Idag är jag såhär, ja jag och Dennis är inte rätt för varandra och vi är väl på. Ja, vi kan lämna det där. Men jag är lite glad så, jag tycker det är fint att dig att höra det. För att det där är en grej som jag vet att jag har mognat väldigt mycket med typ senaste 2-3 åren. Jag tycker att du har stått på det bra. Och jag tycker att du hanterar den här krisen bra. Den här krisen. Hörrni, det var faktiskt alla frågor vi skulle ta upp just nu. Men vi kommer ju diskutera om massa av de här grejerna som kommer hända i avsnittet. Jag har ju inte tittat, men du har ju sett lite. Men jag har inte sett någonting. Så att jag tänker så här, vi ska sätta oss och börja reagera nu. Och ja, så får vi se vad det avsnittet har. Helt enkelt. Okej hörni, då sätter vi igång med avsnitt 8. Spännande. Är du redo eller? Ja, jag tror det. Jag är alltid lika nervös inför att jag ska. Ni är så extrema i år, jag vet liksom inte vad man kan. Nej, jag vet ju det. Man vet aldrig vad som kommer hända. Inte den här säsongen, den är den är, den ska ni ha, den ska ni ha alltså. Vi kör. Hela situationen som har fucking varit när det kommer till mig och Dennis, det heter varken jag och Dennis. Det här är inte Dennis on the beach, det här är Dennis on Fenet. Sen Fredrik, jag stränger tjejerna just nu på väg till huset, ingen sikte säkert. Alltså de här tre singeltjejerna är riktigt bra, så jag ska inte ljuga. Vem tycker du om då?
Jag har inga känslor här inne. Jag har inga känslor för någon här. Det där är så skönt. Alltså, det är så oschockt. Det ser bara någon annan kamera. Ja, den där kvällen alltså. Nej, säg inte, Emma. Nej, vi ska lösa det här. Alla, gå bara emot mig. Bara för att hon är ledsen. Det är så synd om dem hela tiden. Åh, det är så dramatiskt. Det är så dramatiskt. Dennis, du måste bara förstå att den här Garin har känslor för dig, bro. Ja, jag förstår det och jag har ju sagt till henne ärligt att jag inte känner någonting för henne. Hon påstår att jag har ljugit för henne, förstår du? Hon påstår att jag har sagt att jag har känslor. Det har jag inte gjort, alltså. Det känns helt ärligt för jävligt att jättemånga går emot mig i villan på grund av detta. Utan att höra min sida av myntet och vad jag har att säga kring det. Jag har alltid sagt att du ser ärligt, men... Men grejen är, vänta, jag behöver bara pausa redan där. Jag förstår inte riktigt vad det är för sida han behöver förklara. För att det är jätteuppenbart att du har bara... Alltså, du har valt att ligga med en brud när du inte känner likadant. Ja. Och nu har du lite panik för att du märker att du har sårat henne. Exakt, men jag också sagt och det här, det är därför ingen vill höra sidan, för alla har ju redan förstått. Ja. Alla har ju redan förstått. Men alla har ju fattat att jag tycker om Dennis. Dennis har sagt att jag tycker om honom. Och han har valt att ligga med dig ändå. Ja, jag vet. Men det jag säger också är så här, bara... Jag fattar inte för att jag har sagt att jag inte tycker om henne. Men det har han inte sagt till mig. Han har sagt det till alla andra, men inte till mig. Ja, han har inte sagt någonting till dig. Det är därför du går runt och är ovetande. Ja, det är klart. Ja, jag vet inte. Nu. Den här jävla sidan. Du tar inte hänsyn till det, Rick. Det är det, du tar inte hänsyn till det. Jag blir så glad att jag alltså, Dennis typ tror att han är så asgrym svärmorsdröm. Men vad fan, han leker ju lite med folks känslor liksom. Utan att verka se det själv. Så jag vet inte om det är... idioti. Till och med avgränsar det då. Jag har inte förstått att Emma har så mycket känslor för mig som hon har. Men jag har gått en hel jävla kväll nu på grund av att du inte vågar prata med henne typ. Dennis, han sköter sig skit. Om jag ska vara helt ärlig. Varför pratar du inte med henne? När jag sitter ner och jag får höra av... Det suger fett hårt att alla ska lägga sig i alltså. Jag kan verkligen förklara detta på två meningar typ. Allting handlar om att jag inte visade hänsyn till Emma över att hon hade känslor för mig. Men Emma, jag känner också att jag inte fått reda på alla de känslorna från henne. Och då blir det konstigt för mig att visa hänsyn till det. Emma har inte berättat till mig hur mycket hon verkligen känner för mig. Utan jag har tolkat det som att hon känner mindre för mig än vad hon gör. Och då får jag höra från de andra att du borde fattat det här, du borde fattat att hon känns så här, ju så. Så att jag ska gå runt och läsa av folk och så här, det är inte min uppgift, man. Jag är ingen fucking psykolog här alltså. Jag kan inte på något sätt gå runt här och försöka veta känner Emma mer för mig eller inte, gör hon det? Utan jag går verkligen ord mot ord här inne och jag vill verkligen vara rak på sak här. Ja, hon snackade där nere igår och då sa jag har inga känslor för dig. Hon sa, så sa jag att jag vill vara en fri man här inne. Jag vill kunna göra... Och vad är problemet då? Om han är ärlig med henne och hon väljer att göra något med honom, då får hon också ta den smällen att han vill ändå inte ha något mer kärleksmässigt. Kanske bara något intimt. Ja, exakt. Du har visat mer ensyn istället för att säga... Men vad ska han... Jo, men lyssna här! Jag vill inte läsa tankar. Nej, precis. Och grejen är... Adrian, lyssna på det här så att hon är sådär... Men fan, har läst signaler! Så har vi ex on the beach som har killar! Men gud. Vill du snacka eller? Ja, absolut. Men jag vill inte snacka om vi ska höja toner och så. Nej, jag kommer inte höja min ton. Ja, bra. Jag har ändå tyckt att jag har varit ärlig och sagt jag känner ingenting för dig här inne. Men ja, förklart, känslor kan återupptas sen. Och vi snackade om det där med fria kort och du bekräftade allting. Du bara, det är klart du ska få göra vad du vill här inne, vad du kommer till mig och säger. Så jag vill visa respekt, men det har du inte gjort här inne. Så Dennis, är du på fucking riktigt? Alltså respekt. Respekt, lär dig det jävla ordet bara. Och så kommer Nina in som du vet jag har jobbat situation med. Jag hör er sitta en person ifrån mig att prata om mitt namn. När du säger så här, det är absolut inga känslor med mig. Där du bjuder in henne till att så här, är du sugen på mig så varsågod. Det enda jag kräver från det här inne är respekt. För att jag vill kunna vara din vän. Jag vet att du ska trampa på mitt hjärta. Och så är det enda du har gjort sen jag kom in. Jag tycker självklart att jag har kunnat visa Emma mer respekt. Men jag tycker inte att den här grejen förtjänar att bli så stor. Eller att det blir en så stor grej utav det. För att det är egentligen en liten grej som har blossat upp.
och blivit en stor grej. Det som stör mig är så här. Här säger han också så här: jag känner ingenting för det nu, men det kan komma tillbaka. Och då håller han ju kvar mig lite i att så här, det finns ju någonting. Det är ju lite tycker du om någon så är det så här, också typ så här, han uppenbarligen ser ju ett litet intresse hos Han Nina. Såg ju ett litet frö liksom. Ja, då blir det så här, säg istället bara jag vill inte vara med dig. Exakt. Så jag är färdigt för att alltså, det är alltid bättre att få ett nej. Ja, men det handlar också om att jag vill ha kvar Dennis som vän, för han betyder ju väldigt mycket för mig. Och jag tyckte det var jättejobbigt att inte så här, jag uppskattar han jättemycket som människa. Han har ju varit en del i mitt liv liksom. Så det är klart att jag blir förlorad det. Och därför blir jag så här, jag vill bara att han ska vara ärlig så att jag kan vara hans vän, förstår du? Och gå vidare bara. Men det är alltid bättre att säga, vet du vad? Nej. Ja, kul. Istället för att typ så här hålla tillbaka. Jag tar heller det. Såhär, men när man säger det, det är alltid som alltid många, inte alltid, men många killar gör felet och säkert många tjejer också. Ja. När man inte riktigt vågar avsluta det med någon. Exakt, så ger man de här små förhoppningarna sen, och det är fan med det absolut värsta ni kan göra mot Men då håller man ju kvar. Det är bättre att bara vara, alltså ibland så får sanningen svida. Ja. Jo, men jag tar hela sanningen. Ja, alla dagar i veckan. Alla dagar i veckan. Och sen tycker jag, jag vet inte, det blir lite så att han talar väldigt mycket ur sitt perspektiv också. Ja. För att om han nu känner så lite borde han ju kunna hoppa in i dina känslor lite mer och vara lite mer förstående, tycker jag. Men det är bara för att man märker ju vem som känner mest här. Ja, såklart. Och där borde han ju vara lite mer förstående. Verkligen. Men ändå någonstans kunna vara lite såhär, vet du vad? Nu säger jag det till dig. Jag vill inte hålla på med det här. Jag vill inte att du ska gå runt och alltså såhär, nej. Och jag har varit helt fin med det. Precis, då hade du kanske, visst ni kanske inte hade varit asbra vänner. Nej, men såklart. Liksom. Men då hade du fått lägga sig lite och sen så kan vi vara vänner. Precis. Men nu blir jag blir bara argare och argare och mer så här. Och så blir det extra mycket bara för det är en tjej såklart. Som kommer in och verkligen hatar dig. För jag kan tycka att det blir lite, alltså jag vet inte. Ja. Det känns som att Nina är väldigt game i alla fall. Ja, gud ja. Hon är liksom... Ja, men hon lägger sig här uppe också. Hon har ingen aning om situationen egentligen. Och så bara så här, nu sätter vi punkt här. Bara, men vem är du att sätta punkt? Du har just kommit in liksom. Man bara, punkt på vad? Ja, det är speciella grejer här. Vänta, du jag har diskuterat det här i 3 fucking dagar. Okay, samma sak har jag sagt till dig. Jo, men jag har sagt samma sak 3 gånger. Nej, för nu tänkte jag ta upp någonting helt annat. Nej, men ta det då. Nej, jag tänker inte ta dem här nu. Alltså, när du visar, alltså, mannen sa det. Fuck you, den mannen alltså. Jävla snorunge är du. Fuck you, alltså på riktigt. Snorunge. Gör din grej. Jag börjar tappa allt för att jag börjar bli så fucking less bara. Jag tror att Emma har missförstått mig väldigt mycket. Jag har missförstått henne väldigt mycket. Det är såklart jag tycker det är fett tråkigt, men min avsikt med allt detta är inte att få någon att bli sårad eller spela på någon känslor. Det är det verkligen inte. Blev det så? Ja, det är den. Too late. Nej, är det samma rum? Nej, jag tänkte att jag ledde. Ibland så klipps det så roligt. Man bara, nej men gud vad hemskt att göra sängen. Och bara, hallå, är det bra rapport här? Ny dag, nya tag. Dennis? Ja? Bara 2 ord. Eller 3. Det känns som att du har sagt så jävla mycket till alla andra som du inte har sagt till mig typ kring vad du känner. Det är det som blir missförstått. För jag tycker att jag har lagt upp det så typ att om det kommer in någon tjej eller någon kille så ska vi båda ändå kunna på något sätt känna att vi inte kanske stoppar varandra från att lära känna den personen. Mm. Så att allting har varit så här, du tolkar en grej, jag tolkar en grej, du tolkar en grej, jag tolkar. Men jag förstår precis vad du menar, jag förstår ditt perspektiv. Men jag hoppas ändå på något sätt du förstår också mitt perspektiv lite. För i min hjärna har det pågått någonting. Ja, jag förstår dig och jag har ju förstått du liksom. Jag bara är så här, jag är bara ledsen. Det är bara fett synd, för det var typ det sista jag trodde skulle hända här inne. Liksom. Jag har verkligen försökt att inte göra någon ledsen här inne. Kan jag få en kram? Okej. Okej då. Kasta mig grejen. You did good. Förlåt. Alltså inget sådär oseriöst. Nej men någonting seriöst. Jag ville faktiskt be om ursäkt till Dennis igår att jag hoppade på honom sådär. Och jag känner att när 2 personer ändå har en disput, vi kan alla hjälpa Dennis och Emma, men sen får de 2 prata tillsammans. Så att vi inte nu hoppar på Dennis och hoppar på Emma. Stafettpinnen. Och det blir allting fel. För jag tycker om både Dennis och Emma och jag tror alla här gör det också, eller hur? Eller hur? Ja, det vet jag. Man får ett ja där alltså. Eller hur? Ja. Okej, bra. Ja, så... Elin. Jag bara tackar Elin för att du i alla fall tycker om oss. Nej, men jag skämtar bara där. Men alltså, fattar ni? Vi alla vill att båda ska må bra här inne. Yes. Paddan! Paddan! Inte den fucking paddan.
tack för din tid här Josefin, din semester är slut. Nej, så skönt. Ja, jag vet. Och så hejdå till mina vänner. Det var så sorgligt. Fan. It's okay. Fan, Jossan ska lämna, alltså det här suger alltså. Att Josefin ska lämna, alltså det suger löv. Alltså jag hade nog inte ens gråtit så mycket om jag själv fick lämna som när jag fick lämna Jossan. Alltså är det inte jävla så? Ta skål alltså till Jossan här. Nej men helt ärligt, när Jossan kom in hit, när jag träffade henne på stranden första gången. Hon var ju typ som mamma för alla där inne. Vi har haft lite disputer sen innan men... Ja, kommentera jättegärna vad ni tycker nere i kommentarsfältet om att Jossan fick lämna. Jag tycker att det är tråkigt, men samtidigt så har jag sagt det lite när jag reagerat också. Att det märks att Jossan, alltså om man får lov att säga det, är lite för mogen på det här. Ja, men det är jag, men jag håller med. Hon känns så himla över det här. Ja, och det är som jag säger, hon var lite såhär, hon var lugn, hon var lite mamman för alla. Och så här, höll lite höll ordning lite såhär, bara fan. Men hon är ändå härlig att ha i programmet, för det är skönt att ha sådana tjejer också kan jag tycka. Som inte är liksom drama. Det behövs också, precis. Det behövs inne med. Behöver stabilisera, framförallt för oss som är liksom. Man vill ha en sån där trygghet. En sån skön brud som bara är lugn. Ja, faktiskt. Skön jävel helt enkelt. Jag tycker det är skittråkigt att hon får lämna i alla fall. Jag tycker det kommer bli tomt. Ni är ju proffs på hålla lådan då tror jag. Så att det kommer väl bli kaos då liksom. Jag känner mig lite ledsen just nu faktiskt. För jag har kommit folk som är nära där inne. Och när jag ser att de är så ledsna så blir jag jätteledsen. Så ja, det är lite jobbigt faktiskt. Josefin har verkligen varit min trygga punkt. Alltså hon är så jävla underbar och snäll. Och det är såhär, var den har varit sen kunde dagen och Fridan prata med henne. Hon har gett mig råd, alltså hon har stött mig. Hon har varit min lilla mamma här inne liksom. Så inte ha henne i huset, det kommer vara jättetungt. För folk här inne, de är fan. Ibland är de jobbiga och så är det skönt att ha någon som är lite såhär vettig som man kan snacka med. Hejdå. Det var samma sak när jag fick lämna också. Det hade också blivit så här, oh my god. Hon var helt förstörd här då. Det är jobbigast att lämna Elin faktiskt. Jag kommer jättenära Elin och känner väl att hon hade sin trygghet i Mona Lisa och mig. Och sen först fick Mona Lisa lämna och nu jag så. Jag känner verkligen för henne alltså. Okej, det var så kul. Hejdå gumman. Ja, det är bra. Tror du det blir någon strand eller? Lite dagsfest. Lite poolparty kanske. Nej, jag tror vi ska hämta ett ex. Delade meningar. Vi är många grupper nu. Jag tror det bara blir en ordentlig fucking bildfest då. Och boom. I'm scared. Nina och Haidar, idag ska ni nå nya höjder i er relation. Ni ska på zipline day. Fan! Okay. Nej, kräftsej. Jag ska på dejt. Vi ska köpa. Alltså, då har man inte fått, nu kommer hon ju in i förra avsnittet, men man har inte sett någonting. Nej, faktiskt inte. Det här är första synken jag ser ever. Kräftdejt, det kommer bli så jävla roligt. Ja, jag vet inte. Nu kör vi för fan alltså. Så jag har inga känslor. Hon har känslor och jag sa att jag vill ändå vara fri här inne och öppen och det är så här. Och sen sa hon typ gick med på det, förstår du. Hon sa att hon tyckte det var skönt att det blev så, för nu vet hon att hon kan gå vidare typ. Jag vet inte hur jag ska göra det här med Dennis. Jag tycker ändå han är väldigt söt och jag börjar få typ lite mer intresse. Men jag tänker att jag får bara vara mig själv typ. Så får vi se. Men du, det var inte så här kär ju, eller? Nej. Är du höjd? Ja, jag tror också att Nina är lyckade. Vad är det för par som ska på dejt liksom? Okej, okay, jag tror att tillsammans så kommer Nina. Vi klara det. Det han bara, Okej. Kör vi. Se dig Jag kommer ju ramla över det här. Jag var jätterädd typ. Och bara, Hur kom jag ner här då? Var det kul? Ja, det var kul. Haidar, jag har lite öga på honom. Och ja, jag ska flytta lite mer. Vi ska gå loss, vi ska käka. Alltså jag älskar mat alltså. Du vet, jag kan käka mat höger och vänster. Alltså, ja, det här är bra. Det är en bra dejt alltså. Ska vi sätta oss eller? Ja. Nej, men jag känner absolut att, så här, att träffa Adde så här kan vara ett perfekt tillfälle att snoka lite och veta liksom hur allting ser ut i huset. Eftersom man har varit från start och vet om allting så är det perfekt för mig. Ja, det här såg jävligt gott ut. Ja. Bra skit. Vad tror ni om kvällen då?
blir den bra? Ja. Next year maybe. Se till att det blir en bra kväll. Nej, nej, nej. Jag ska bråka. Elin. Inget bråk, inget sams. Bara skönt. Inget jävla bråk idag. I kväll ska ni festa i tusen och en natt. Aha. Era outfits lik på matbordet. Ja! Det hade varit ett passande tema för mig att komma in. Ja. Det är min låt igen. Kommer prinsessan Jasmin in. Vad sjuk hade varit. Ja. Vi hörde temafest. Jag sprang som att jag brann i stjärten. Alltså jag får alltid de fulaste andra. Jag har typ gett upp varje säsong. Ja, men det, alltså det var ju inte alltid jättemycket snygga dräkter att välja mellan. Det är oftast väldigt fula. Två snygga. Ja, det är alltid två snygga. Jag älskar det. Alltså så nice. Alltså jag älskar att klä ut mig. Det här är bästa jag vet. Det är vi två som är banditerna på 4-3 eller gangster för Lillis. Det är typ en sån här broke-ass tjej. Den fattigaste tjejen som finns i Mellanöstern. Men fan, jag är nöjd. Jag är en tjej åtminstone. Det här är ju softy, bara som har en jävla pyjamas på mig. Skål. Vi är aldrig om där igen. Innan jag och Sara och Ida kom, vem var det du höll på med? Eller var det någon? Jag har inte hållit på med någon. Men jag hade ingen. Nej, däremot har jag sovit med Adde hela tiden. Hela tiden, men det handlade i sex. Hela tiden. Ja, då sov jag i soffan. Åh gud, så ensam. Det var skönt. Stackar. Du kanske får sova med mig och Sara då? Mm. Ja. Ja, okej, vad kul. Varför frågar du det då? Nej, men nej men gud, jag har inte av det här. Typ någon. Det känns som alla håller på med varann. Men typ att du är den enda som inte. Ja, men jag känner, alltså grejen är att jag känner ju typ alla som är. I alla fall innan ni kom in. Alltså då blir det typ att man får bara med boysen istället. Typ ha kul med dem. Men sen så kom ni in och så det var ju kul. Nej men jag är glad över att jag är här med dig faktiskt. Mm, det är samma. Det var kul att höra att vi skulle på dig. Mm, alltså vad fan, jag tycker du är fin liksom. Och sen så råkar vi båda vara rädda för höjden. Eller? Ja. Tack Nina för den här dejten. Nej, det går där och liksom bett han sig. Ja, så uppenbart. Jättetrevligt och det vi har gjort är någonting av, ja men en fin erfarenhet. Det är samma. Jag kommer också till mig. Ja, skål. Okej, skål. Jo! Det är tema bäst! Ni kan komma hit och hälsa på oss just, eller? Fuck you! Nej, det här är viktigare. Tusen och en natt, Ida. Det är alla din tema. Nej, det fan vad kul. Ey, jag ska bli en arabisk bandit alltså. Ja. Det här kommer bli great. Nu och gud. Hoppa! Oj, är det tema bäst? Ja! Det är alla din, va? Är det två olika? Är det min storlek ens? Vad är det här för något? Det här är ju en alltså seriöst, ni lämnade det här till mig. Ja, vad gjorde ni? Nej gud, alltså det var det sjukaste för riktigt. Jag har aldrig varit så rädd, vi var livrädda. Alltså vi gjorde så här ziplining. Alltså ni åkte ner själv? Ja precis, men ni får ta på sig tjej. Ja men låt. Men gullen. Det här känns jättekonstigt, vi kommer från en dig. Men alltså det är en tjej direkt bro. Nej, unisex. Unisex. Försöker rädda det. Jag vet inte vem fan jag är. Men det vet jag att jag trivs i det jag har. Okej, jag bara ser framför mig att folk kommer flippa med allting. Det är ju gemenskap. Man skulle aldrig känna som är ledsen eller göra så här. Utan alla är glada. Det är liksom grindas. Sexfest. Abubu ska gå på prinsessjakt ikväll. Han har allting som krävs för att kunna få den tjejen han vill ha. Vem här inne i huset känner du just nu att du är mest intresserad av när det gäller det motsatta könet? Du? Ja, kör så här på. Ida, sanning eller konka? Ida, din tur. Sanning eller konka? Sanning. Vem är du mest intresserad av i huset? Gud, alltså jag känner inget intresse så, men jag tycker Dennis är bäst ut. Alltså Dennis, du är on fire. Bam. Tack. Alltså finns det någon som är intresserad av frågan? Dennis är riktig Casanova här i huset, men jag förstår det. Han är sjukt vacker, så ja. Konka, Sara. Nej men gud, kan man hjälpa? Tog du konka? Ja. Om jag tycker Nina ska ge livets hångel. Nej. Till. Det står du till det. Ja men du vet alltså. Som är snogliga.
Får jag bara säga en sak? Hela den här grejen med Dennis. Jag har sagt att så här, på sina flaskan sånt vi får göra vad jag vill. Men jag kommer tycka att det är jobbigt att titta på oss. Och bara visa att du blir lite respekt. Jag tycker att det är okej. Du får göra vad du vill. Du är fin man. Jag är en fin kvinna. Men jag kommer tycka att det är jobbigt. För att mina känslor inte har lagt sig. Nej, du behöver inte himla med ögonen alltså. Det är... Nej, men jag menar, du ligger med väldigt många tjejers ex. Och det är inga problem. Det är ett hus. Att visa respekt bara. Jag har sagt att det enda jag begär här inne är respekt. Sitt inte och fucking himla mina ögon. Du har inte så mycket respekt själv, gumman. Så sätt dig ner. Sätt dig ner. Ja, verkligen. Lite. Jag och hon hängde på Valborg. Och sen så visste hon att det var väldigt känsligt med mig och mitt ex. Jag var hemma, nykter. Och hon åkte till mitt ex på en fest och låg med honom. Kom hem till mig dagen efter. Låtsades med ingenting. Jag bjöd på mat. Ja, men du är någon som inte borde. Jag var när vi är utanför. Då är inte jag där, jag ser inte det. Det trycks upp till mitt ansikte. Jag kan bara säga så här, för att jag... Det var ju inte ändå faktiskt så här, bara så om man ska suga på det argumentet. Suga. Så oavsett vad du gjorde. Mm. Oavsett hur er relation var, så hände det ändå inte framför. Men jag vet, men det som stör mig är så här att jag blir så frustrerad för att Dennis har kommit till mig tidigare på kvällen så här: om det kommer upp någon på stora flaskan, hur ställer du till det? Så så här, ge mig bara 2 dagar och få landa i att vi har avslutat vårat kapitel. För det gjorde vi liksom under gårdagen. 2 dagar. Och så här, ge mig 2 dagar och få landa. Sen är jag helt chill, gör vad du vill. Och han frågar mig så här: hur ställer du dig till det? Jag säger så här: jag kommer inte tycka om det för du sitter bredvid mig. Bredvid mig. Och han bara okej, okay, så han är ju den som väljer att tacka nej. Jag begär inte respekt från Nina. Jag begär respekt från Dennis, för han är min vän. Och han väljer att tacka nej. Och om han vill respektera mig så är det väl upp till honom. Jag säger så här: du får absolut inte. Och det är ju liksom så här, han tar väl sina egna beslut. Om han väljer att tacka nej, då är det han som respekterar mig. Jag begär inte respekt från henne. Så jag vet inte varför hon lackar. Och så är fleras ex. Ja, men ge mig en lista då. Det är ditt ex liksom, det är ett ex. Vad syftar de på liksom? Nej, men vadå, typ mig eller? Ja, men så här, va? Ja, men vadå? Okej, men alla här har nog legat med någon sex. Jag är inte ens, alltså du och jag är typ närmare. Hemma du och Nina, jag är inte ens här över att Emma har varit med Adrian. För jag skiter i. För jag har gått vidare med mitt liv. Ja. Det är lite det här vi menar. Liksom. Ja, men det är det här som är, jag kan säga att det jag finns. Jag kan bli obekväm när jag tittar på det. Ja, såklart, det förstår jag. Men jag är inte arg. Nej, gud nej. Men det är så här också, det finns ju en person här inne som har legat med mitt ex. Men det har jag bara inte sagt i tv. Men ser du som att jag är ovän med någon utav de andra? Nej. Och sen, jag tror att alla här inne har legat med någons ex. Nej, det är ju ändå ex on the beach. Så det är så här, fan, andas lite. Det är ändå ex and sex on the beach. Det heter ex on the beach av en anledning. Alltså, jag tycker det är inte. Men nu ser man hur håret flippar så här, nu jävlar. Då är det dags för VM. Han är mest intressant. Ska jag få skit för det eller? Nej, det var inte det jag sa. Åh gud, åh gud, det var inte det Nina. Det handlar om att de vill att jag ska hålla upp honom när han sitter bredvid. Så arg. Alltså, det är verkligen inte synd om dig, Emma. Åh, folk visste vad du gör. Jag har sagt till alla här inne vad som har hänt, så det är inget nytt. Jag älskar det här, tagga till i kommentarerna! Det går från långt till hundra här, det är väldigt mycket himlande ögon. Nej, men jag vet inte, jag har inte. Tjejers ex och det är inga problem. Det är jävla nej. Allt för mig handlar bara om respekt. Jag orkar inte, det vet jag, orkar inte. Jag kan säga redan nu så hade jag tappat det. Ja, men jag orkade inte, jag orkade verkligen inte. Det var så här, om jag skulle börja skrika så skulle hon skrika högre. Och så skulle det aldrig ta slut, förstår du? Men vi kollar hur jag ska leva. Respekt. Respekt. Alltså, det är verkligen synd om dig, Emma. Hejdå. Oj, nu. Vad händer, Simon? Vad har hon gjort här inne? Ja, det här, vad det här har jag gjort? Den här bilden av mig, det här är knas. Alltså. Jättesvårt. Det var typ 8 personer som var... Jag måste bara säga, det som stör mig är att det är Dennis som har frågat mig hur det skulle kännas. Så att han tar ett aktivt val och säger nej. De har ju kunnat hångla upp varandra. Jag kan inte lägga handen emellan och säga stopp liksom. Ja, men det är fortfarande hans val. Jag begär ingen respekt från henne. Blanda sig i vår grej, förstår du? Och det var det som gjorde att det blev värsta grejen. Men typ, jag känner mig typ så här lite besviken att jag säger ändå dig. Och liksom, typ, jag tror Haida blir typ ledsen över att jag sa. Oj, men det här. Ja, precis. Och det är lite så här, jag ändå typ. För jag tänkte typ jättelänge, okej, ska jag säga Haida eller ska jag säga dig? Och då sa jag ändå dig för att vara bara ärlig. Och det som blir typ förnedring är att du typ verkligen tog hennes parti. Jag? Ja, men... Va? Vad fan tittar jag på nyss? Jag blir jättefrustrerad. Vänta, vad? Jag är inne i 1,5 dag. Ja, vad är det här? Jag har dejtat Dennis såhär, vad förväntar du dig? Det är som att du skulle, vi säger, vi leker känner med tanken att Marcello var här inne nu. Och det är liksom verkligen bara... Och jag bara, Marcello, vad tar du mitt parti? Ja, det här var jätteförnedrande för mig. Men alltså, ni känner inte varandra. Mitt svar. Ja. Eller inte arg, jag blir mer förvirrad. Ja, jag fattar. Jag förstår det därför jag kommer. För jag ska bara vara jätteärlig med dig. Det är så här att jag känner att jag har varit lite öppen och velat prata med dig. Men du har varit lite frånvarande.
Jag har kostat en dag. Så jag vet typ inte vad du står. Jag har typ betydat mycket på, okej, vem ska jag välja? Det jag kände innan jag kom in hit är att jag tycker om Haida väldigt mycket. Men jag har fått intresse för Dennis och det har varit lite mer att han är lite mer öppen och liksom pratar med mig, ger respons. Jag kan säga att jag har mycket större attraktion till Sara Bolaj. Alltså jag har det. Jag tycker hon är den som faller mig i smaken. För att hon, jag ser mig själv i henne. Like from nowhere. Liksom, man vet inte, vem är Sara? Alltså Haida. Vem är Haida? Vem är Haida? Jag känner en dragningskraft till Sara. Däremot så känner jag att Nina hade det lite grann. Jag känner väldigt stark attraktion till dig. Jag känner typ att shit, jag vill vara med Nina. Jag är lite intresserad av vad hon har erbjudit. Hade flaskan hamnat på mig så hade jag varit där alla dagar. Nej, det hade du inte gjort för du sitter och säger här att hon är mer intressant. Ja, jag tycker Sara är mer intressant. Men om du hade visat mer intresse så hade jag tyckt du... Men hon visar inte intresse för dig, så vad är skillnaden där? Ska vi vara helt ärligt just nu så vet jag inte vem som är mitt förstahandsval, andrahandsval, tredjehandsval. Alltså just nu så tar jag lite som det kommer. Men säg vad du tycker och tänker. Nina, känner du någonting för mig, då är jag med dig. Det är inte det man vill. Jag har varit med om något sånt här att liksom... Jag har sagt att jag är intresserad av dig. Jag har sagt det flera gånger. Ja, fast det också var andra hans val. Du har nämnt det några gånger. Men du har ju sagt att du är sugen på Dennis. Jag har sagt att jag är sugen på Sara. Okej, Nej, det är inte samma sak. För att jag upplevt... jag kände inte Dennis innan. Jag säger inte att du är andrahandsval, inte jag säger, men det är klart att jag har öppnat upp ögonen mer för Dennis just för att han har varit mer mottaglig. Jag kände att du inte har varit något extra. Men jag var fan bara på en dejt idag. Jo, nu ja. Idag, absolut. Alltså jag känner mig verkligen som andrahandsval för både Haidar och Dennis. Och ja, det är tufft det är det såklart. Nina, kom. Nej, kan folk bara låta mig vara nu, snälla, en sekund. Emma, tar vi inte den då? Om du väljer någon här inne, förutom jag, för jag vet att det är självklart val att ligga med, så hade jag... Självklart val? Alltså, passa dig alltså på riktigt. Den är jag gjort mot mig. Varför måste han säga sådana saker när hon sitter bredvid? Det är så jävla provocerande, ja. Det är som att han vill. Det är som att, alltså, det är som att den här relationen går igång på bränslet ibland. Det är därför jag är så jävla anti den här relationen. Ja, jag vet, ja. För den är så destruktiv. Ja, ja. Alltså det skriker bara, lämna varandra och gå vidare. Ja. Ni kommer bara såra varandra. Jätteonödig kommentar. Ja, men det är så här, varför? Why Arvid, why? It's like, alltså det är som att han ber om det. Han vill ha drama liksom. Alltså passa dig, du behöver inte sitta och säga framför mig att hon, du är den bästa hon har sex med. Men vi har inte ens legat, det är därför också. Det är ju bara Bella. Det sjuka är såhär, det som stör mig är såhär, någonting som faktiskt de inte har tagit med. Det är att jag typ såhär, för att jag vet ju om att vi inte har legat. Och så säger jag ju såhär bara för att typ rädda situationen. För jag tänker såhär, okej nu kommer det brinna. Så säger jag såhär, ja okej, men oavsett så hade du ändå aldrig varit den personen jag hade valt. Punkt liksom. Nej, så det spelar ingen roll, för jag hade aldrig valt ändå, så det är inte ens att säga så. Nej, precis. Ja, men det är till kul när de har sett. Det var din fråga. Ja. Alltså, du får inte prata. Nej, du får inte det. Alla var så mycket för mig typ. Absolut inte. Jag vill ha en ursäkt. Kommer han till mig och gråter och ber om ursäkt, absolut, då kommer jag så med honom. Bella! Nej! Nej! Kadde! Eller Adrian, vem väljer du? Ovan, eller va? Nej men du ska vara tillsammans med honom. Ja, Adde. Adde före Adrian. Bella hade valt Adde före dig som pojkvän. Men det är ju sjukt att jag har. Berätta. Vi alla vet att Bella hade aldrig valt Adde som pojkvän före Adrian. Säg inte mig, vad menar du med det? Måste spela förlåt liksom. Din bästa vän. Ja. Din bästa vän, går du med? Fuck bästa vän! Ja, nej, du, din jag bästa vän! Alltså jag har ju klickat bättre med Adde än med Adrian. Men din bästa vän, sitta och prata här man! Sitta och prata här man, du tror du är... Snälla! Så du menar att jag är mindre värd? Alltså man, han ska trycka ner mig. Hej Arvid, vad ska du säga till mig? Att jag är mindre värd? Eller? Fast det är faktiskt ganska ovanligt att säga vad. Sitta och trycka ner folk alltså. Du är inte perfekt själv. Onödigt. Det räcker man. Släpp bara hela den här bunten med att trycka ner folk alltså. Nej, vad känner ni? Vad står du? Om du dör, vem vill du att alla dör? Sätt dig ner! Alla bara ställer sig upp. Jag sa till dig igår. Släpp dig! Du som en fucking slian! Jag mår damm! Gå upp till ditt fucking klimakterie eller igen och släpp! Alla bara hoppar upp ännu efter en. Två dygn till max ett dygn. Alltså Adrian, så inte nu. Det heter ditt klimakterie, lugn igen. Alltså vänta, jag dör för det här huset. Det här huset. Åh gud. Du bara snälla. Vi var så trött på den som skrika. Sara, kan vi skrika så högt som krävs för att hon ska vinna en diskussion? Det vill säga jättehögt. Ja,
Okej, du riser du eller? Ser du så jag hoppas inte att jag kan ställa mig upp. Oj, nu kommer jag också. Hon har problem med sig själv att hon vill ta dispyt igen mot allt och alla. Det spelar ingen roll. Ifall någon skulle sagt att jorden är rum, så sagt att vi jorden platt, fattar du? Hon brinner. Kan vi prata som vuxna människor? Eller är vi vuxen? Sätt dig nu, varför står du upp? Sen dag ett, sen dag ett. Arvid. Jag bara släppte. Sätt dig nu. Bro, hetsen, alltså, bro, du måste hitta en bra BPM. Mitt mål är att motarbeta. Och ser det, brors, alltså, är det mitt enda mål? Ja, det är det verkligen. Och jag är besviken, alltså, ser det. Jag är besviken, jag säger det genuint, ser det. Just nu känner jag att jag är bland bara dagisvan, bro. Åh, oh, gud. Oh. Men brors, alltså nu, håll käften lite. För nu har jag pratat på riktigt, okej? Okay? Jag vill inte höra din fucking dryga kommentar en gång till, Arvid. På min mammas liv att jag gör allvarlig, helt hundra nu. Att nu räcker det, brors. Hitta fucking balansen nu. För nu räcker det, bro. Nu räcker det. Ingen balans. Det är inget fucking skämt. Det är inget fucking skämt just nu, Arvid. Hitta fucking balans innan jag blir irriterad på riktigt, alltså. Fattar du? Hej, bro. Chilla, bro. Hej. Man vill som helst bli lack över bullshit-saker. Han är som en pissluffare som gör allt för att liksom få vara på god fot med allt och alla. Alltså, han är en kameleon som ingen annan. Och faktum är att han kommer inte ha någon relation av de personer här inne när han lämnar detta huset. Men han kommer att förlora min respekt liksom, för all framtid. Han är en jävla fucking pojke, vass. Man fucking vet ju själv vad han är fucking pojke. Så han skulle inte fucking våga göra ett fucking ord utanför det här huset. Det räcker ju nu, alltså. Han leker med fucking eld, alltså. Jag kände aldrig alltså fan. Det här är ju han är arg på riktigt. Nej, alltså, jag har aldrig sett han så. Grejen, jag har gjort det flera gånger. Och grejen, det där är verkligen när han blir, så här blev han när vi var inlåsa sist också. Och då är det bara så här, man backar. För grejen är att jag fattar ju honom. Han blir ju arg för att han tycker ju att Arvid bara hetsar. Jag tror att han hade hoppats på att Arvid bara, okej, ja men det är sant. Lägger sig och så bara, okej, vi släpper det typ. Ja, men istället så börjar han ju hetsa där. Typ. Och jag vet ju att Adrian genuint är Arvid sa, det skiter han i. Han är inte där för att skaffa vänner. Nej. Alltså han skiter fullständigt i alla. Nej, han tycker att det blir för barnsligt. Det är ju dagis. Ja, det är det ju. Det är det ju alltid. Och jag tror att Adrian bara återigen inte borde vara i Thunder Beach, om jag ska vara ärlig, för att han passar inte där. Han gillar inte den dagisnivån på argumentationerna. Han gillar inte människorna. Han gillar inte att vara där. Nej. Alltså det är så här, Adrian gör det för pengarna. That's it, liksom. Och det, that's it. Mm. Det är det enda jag har att säga. Men det där är ju han är arg på riktigt, liksom. Då han tappar det liksom. Det räcker nu med Arvid, alltså, faktiskt lite. Har du varit hemma i mina gator i vårat kvarter? Jätteledsen. Alltså inte ett ord. Han är ingenting där. Alltså, det går inte heller. Man missar respekt och är trevlig och allting, men det finns en fucking gräns, alltså. Och min gräns börjar bli nådd ibland där på den sätten. Jag sa innan han sa någonting till mig, så var det så här, jag bara, det är inte bara jag som börjar tycka att det blir påtagligt, att du bara är dryg mot folk hela tiden. Jag har ett litet temperament, ja. Men jag tycker inte om när folk visar en tendens och var lite hetsig, så går jag emellan. Och jag känner mig redan lite ensam. Jag känner redan att jag kör solo liksom. Så varför det är så här... känner du det för då? Nej, men för att det är så här, jag tycker inte att det finns någon som faller mig i smaken. Jag tänker bara tjejmässigt nu alltså. Ja, men jag känner bara så här, jag känner inte att jag har samma möjlighet att hitta en trygg punkt liksom. Alltså, fast man behöver det där inne. Man behöver ha en trygghet. På riktigt alltså. För att vi är bolare liksom. Gullisar! Det är lite segt. Nej, men jag förstår dig. Jag förlorade 2 trygga punkter på 3 dagar liksom. Nu såg jag grät som en bebis idag liksom. Ja. Jag vet hur det kan. Ja, det var också en seg grej, vet så här. Det, jag tyckte heller det var kul att hon lämnade, för att jag tyckte om att prata med henne. Nej, men jag blir ledsen för det så här. Jag hamnar i situationer som jag inte vill hamna i, och så tar jag fighter som jag kanske inte alltid borde, men ibland så vill jag försvara liksom. Det hade du sista det där förhållandet. Det var... Nej, men i början av året, och sen så tog du slut. Det är så, va? Mm. Oj. Och du? 2 månader sen. Vi typ så här glider ifrån varandra. Helt ärligt, alltså. Det är, alltså den som är snyggast idag, alltså, det är... Efter 1000 år så tror jag Nina ser bäst ut i natten. Efter 1000 år? Jag tycker om dina tatueringar, alltså. Nej, den här ska jag ta bort. Men sluta nu, alltså. Jag säger den här. Men det här är du, alltså. Alltså det som är snyggast på Nina, jag vet inte, det är hennes ögon, alltså. Jag tycker hon har såna här... Det är liksom när mackorna kommer till jävla längst in. Eller hur, det är det. Men när gjorde du de här tatueringarna? Jag fattar att du ångrar att... Jag hörde att du gillar inte tatueringar på samma sätt.
som hände. Oj, alltså han blev så sårad. Ja, han blev jävligt lack. Alltså, jag blev inte lack för att grejen, jag menar på mig. Alltså det tycker jag inte är fint, men han missuppfattade. Ja, jag vet, men han tog åt sig jävligt mycket. Han bara så, oh my god, hur kunde Nina säga det här till mig? Asså. Jag bara, lyssna, jag bryr mig inte. Grejen, om du inte känner sig. Nej, alltså jag menar på aldrig, jag menar på mig själv. För att jag sa att jag skulle rasa bort, jag tycker inte det är fint. Ja, jag håller med dig, alltså. Vad menar du? Jag gillar inte tomater. Hur du äter? Ja, men för det ska jag äta. Nej. Du gjorde det för min kärlek, alltså. Jag kände det. Alltså. Yeah. Det är så roligt. Jag har aldrig känt Adde så här oaktuell ens. Nej. Det brukar ju liggas varje dag. Hela den här kvällen spårar ur och jag känner bara, men gud vad mycket kaos. Förhoppningarna om morgondagen är ju fan inte höga alltså. Hoppas jag får lämna det här dårhuset längre och gå på någon dejt eller någonting. Du menar, är det inte nog med kaos? Nej! Jag hatar det. Det är så mer. Nu är jag bara se mer. Kolla direkt vad som händer i nästa avsnitt. Yes! Och jag blir upprörd! Stå fucking upp med mig då! Det är verkligen en stor jävla skillnad i det huset på hur kvinnorna funkar mot varandra och hur grabbarna funkar mot varandra. Antingen så bara zip it, så behöver ni inte ta det inför gruppen, eller nej, det är med pratet innan ni fucking. Eller så är vi inte som har det mot hit. Tack för din tid här i Brasilien. Men alltså det där är så sjukt när vi inte ens får säga hej då, alltså jag får lite panik över det. Jag känner inte bara att du ser bra ut. Jag vill ligga med dig typ. Alltså, oh god. Men fan bryr sig med bruten fot? Oj, standard. Ja, hörni. Mm. Alltså vänta, det där har liksom aldrig hänt att folk börjar bråka sådär på en dejt. Jag vill se den här dejten ASAP, känner jag. Den dejten var knas. Jag är ju med på den dejten, men jag lämnar dejten. Ja, det är så. Jag vill sitta kvar. Oh my god, guys, we have so much drama to look forward to. Det tar aldrig slut. Ah, okej, innan min kamera blir överrättad och dör så ska vi tacka för det här klippet. Tack för att du kom hit, det var så mysigt. Jag är jättegärna att komma tillbaka och reagera när du vill. Det är bara komma. Min dörr är öppen. Min dörr är öppen. Hörrni, glöm inte att följa Emmas YouTube-kanal. Den kommer ligga länkad ner i min beskrivning. För där antar jag att du kommer börja uppdatera lite nu. Det hoppas jag. Ja, det kommer jag. Time to bring back that YouTube-channel. Yes. Och ni kan följa Emma på hennes Instagram här. Så ni kan följa allt drama live på Instagram. För att jag är ganska, jag håller inte alls mycket koll. Nej. Men nu har jag ju mina bros i säsongen som kommer att hålla mig. Det händer ju ett och annat. Jag bara, du får vara min insider nu. Och gud, alla deltagare kommer att hata det här. But I don't give a fuck. Nej. För som ni vet så gör den här serien för er tittare. Men jag vill också önska och påminna er om att hålla en god ton ner i kommentarsfältet. För här på min kanal sprider vi endast kärlek. Kom ihåg det. Hörrni, tusen tack för att ni tittar på hela den här videon. Och glöm inte att tumma upp den. Och glöm inte att subscriba på min kanal. Sätt på ringklockan så att ni inte missar en enda reaktion. Så ses vi igen på tisdag. Ta hand om er, puss och kram. Yes, sa. Stay flawless and spread love.